över till custom maps nu. Och 5 mot 5. Vilken ska vi ta? Ja, det är datasetter på 6 och 10 eller sand 2 och 10. Eller double feature 2 och 10. Då blir lobby på datasetter, kör det. Okej. Okay. Gud, han var länge sedan. Oj. Wow. Fan, det är team deathmatch. Rakt in i action. Ja, oh, jag dog. Jävlar. Det är inte en sekund av lugn här alltså. Lag fan. Är vi samma lag? Nej. Oh, där följde ni ett lik. Fan, det är kaos här nu. He's fucking lagging all over the place. det var jag som du dödade där, Robin. Det är så skillnad på hur komplext det är jämfört med Onward. Onward. Står du där och kika? Fan vad ägd! Står du? Nej, jag bara nyligen. Ah fan en. Det är det style. Server. Ja, det är mitt lag som har mål att bada mig. Han säger i chatten, eller typ Radio. Okej, vi livar. Eller vi kör Rust. Okej. Okay. Downloading custom.
Ja, den har till och med MV2 låten. Fy fan vad epic. Varför stöd? Jag kan inte röra på mig. Skitkul ju! Mm. Holy shit, vad intensivt. Det skådar ju fan folk överallt. Det var skitkul! Kör igen! Vilket sprint är nästa? Robin, välj samma lag som mig. Jag vet inte vilken! Fan!